Gott kvöld. Ja, jag ser det gott kvöld. Och han blev faktiskt med igen där man säger gott kvöld och sitter bara. Man är med eller? Ja, det är väldigt att komma vara här kvöld och komma och stå jag framför tyckna ända ner på den här matan här. Just om till allt och piprand kan jag säga. Allt vi piprande hjärsta. Och det är när kan vi Nej, det är inte en vanlig framförsla. Det är vanliga texter eller något. Det är en antallig boskap. Det är en boskap från Gode. Och det blir alltid en ströj om en hjärta. Och, men till största kunna vara er älskade till som sitter här i kvällt. Och jag skulle låta en tanke av tecken om det väldiga elementet, eller det väldiga, väldiga krafterna som är nej som vi sjunker om nu. Nagen fra ter bjerga i mer. At her, at det som er nagen, at det er også begruplig størst element, en kraft, en veldig, veldig stor meie, som øyder nagen, eller nagen, er oppe på børen elskende velvild. Det er som vi da finner ikke, som vi ikke har rett til, eller øya. Og lukker vel, her var vi så finner ikke da. Det var en fra en indianer, jeg vet ikke om jeg fortalte her under forlengsjene, en indianer som fører ur stammene ikke her, og han fører til Jokken Skåen, Færes Lunche, Davos, og så en av fører så kom han til Hav, mitt av det sa han, Hav. Han har aldri sett Hav før, og han ble så bergtidsen da han sa alt dette veldige Hav, så negvatt. Han har aldri sett så negvatt, han har sett så luttelig egnet inn i Skåenen. Och han lutt han låg. Han tog så, jag vet inte, han är nevån av sårbikar, men nej, åkerbikar visst här. Han också, jag måste fortälla dem idag. Så bygger vi stammen om ett häv. Så han tog för honom i stranden, med stranden och kartlade i vattnet. Så rann han att han vägen vis ner. Så kom han in i stammen. Så säger han, vet att det är kvät. Jag kom till näka, säger han. Ta i land i ändar. Ta ver hæv så lengt eierak. Etla, sauret, sier han. Sauren er hva som heter, ver atla stennes rundt her, som jeg sa, så lengt som eierak. Han visste hvordan det et eller neka. Men det var sauret som heter. Og til noe lundt at han kjenslan, som er hævet, til man skal tåse om nei. Til er så størst, begrep eller element, eller hva som man skal nevne etter, en så større verreløyke, det som er det nage gods. Så måtte Herre sikne til det som kommer frem, og måtte han give kraft og styrke til å bore etter frem, som Herre lagt meg i hjerte. Og det ble alltid fløkter, og tankene kommer for å sikle at jeg husker om nagene. Jeg husker om nage gods, som bjerger meg mer. Det er det som ikke mennesker kan opphugse nage, som driver människor in till syn. Nage som en kraft, som en meje. Vi tar ju ofta nu det att det nästa tid säger jag, vi snackar alltid om nage. Och det är som en möte i stickon, det är som en höjre tid, nage. När är det att det kommer att vågare? Vi tar oss alltid om nage. Nage är lustfärd att snacka för en om, säger onker. Så får folk att synda mörr. Det är farligt. Ta sig för den gången. Och kom vågare, säger det. Och som man säger att vi kanske inte säger man alltså, att vi vet allt det här. Vi har hört att för att det var bad, men här har vi inte något annat mer vi biter i. Ja? Och större. Och bättre. Men älskar inte hit. Jag tycker att det största som Bibeln prövar och röjner och uppenbara og gjerrt av i sunn heila i anda til er nage gods. Det er bare nagen som hun røyner å få fram. Ikke som en tekst, ikke som en bokstaver, ikke som en dogma, ikke som noe som vi bare vita, men som en person, som en meie. Til nagen er åpenbæret alle mennesker, skriver Paulus Titus, hun er åpenbæret alle mennesker til frelse. Til nægen som frelser. Til nægen som ombrøyter. Så nægen er ikke
några texter till isna bara bara en beskrivelse av någon som vid mot doa i samkomna. Nej. Eller tas med en bokstav och röna beskriva att tas med hesen texter röner att tala om tä är det som är nej. Nej är essensen eller innehållet i texten. Och att här är och metalja viktigt tycker vi att få fram att ta oss om nej. Och nejen som säger hon är inte bara ramsa men det är en handling. God handlar igen. Han är tala mänkan och mänkan och mänkan hot. En lawyer skribenten till Hebreerbrevet. Mänkan och mänkan hot tala god till fäderna Jakob, Jakobs profeterna. Men nu vi ändrar den här som då var när han tala till ochkara vi synen om. Prædikan brøttest. Tællan, prædika gods, hon fikk blåtrykk, altså hon fikk puls. Blåsukker tæll, og hon ble holdt. Oppover året, året var så god, og året var god. Og så leser jeg vidt at året var holdt. Han trøyd inn i søvna, god sjolver, trakka inn i mannattna. Henta dagen, et eller annet. Det är jag blitt ju i Betlehem och sinne där han god sjolver lät sig få in i händan höjm av kvinnor som vid ödligare kommer in i händan höjm av. Nej, för att tala nej av en annan hot än kvar vi då de hörsta av er. Det var hett där att han visste och i värstje hinn dagen av Golgata krosse kvossu negv han älskade henne. Hos negv han leie fyra. For jeg voisat her, eller tala til tøyen, hos negv han elskar til. At han gav sitt loiv i dagen, av Golgata krosset, da han lät seg negla, tjokk hendur og føtter, og blau rann ur saren hans herra, fyra til. Det var prædikan, hos mauren, at han alt var li, og hjarsalt når vi er, myrskru vi er iblant noen, så rævlig rystingan her, da Jesus gav opp andan, han stendte vi spjøten hon her, hikker sannliga, hetta var sånn gods. Hetta var en prætiga, hetta var en tæla, så det bræka i etter ui. Og til hattar som god røyner og tæla, vi okkon i det, tjøknen, årsut, og vi sønnen høyla andan til nei møyen, tær no mykje. Tær ikkje kom å vågjere til. Tær ikkje anna. Tær nage gods som tær no mykje. Til alt. Til alt. Til nage gods, hun løyser okkon fra banne lavaren her. Fordøming løfsens. Fordøming som jeg kan løyve. Til tær som nage løyser okkon fra og setter dere inn i. Det er en erkjennelse som god innskyld å få fram i dere. Gjort det så nøye. Tenk meg til så nøye. Jeg fikkene her så nøye om en løyve. Jeg var ikke hos tar først der. Da tar vi dere og kommer til trykk av Jesus. Sarepta, eller tar jeg omma, fortalte dere om Jesus, eller mamma, eller pappa. Så blir det kommet til trykk. Men så begynner jeg løyve. Og så kommer det menn inn i nøyene. Ja, men, nå måst du øsne noen ting. Minst til, halte fra, og så gjør. Nei, Guds no mykje. Nei, Guds no mykje. Det er god slipper, og vi løyver hånden, og oppenberer støttene og dimensjonene i nøyene. Så takk for mitt fokus av tog som vi ikke klarer til det som klara, det som vunnet. Og ta løsne fra tog som veit jeg ikke klarer. Så det er ikke klarer. Det er nekt ting som du ikke klarer. Men det er også en erkjennelse, kjære tid som sitter i kvalt, som godt røyner øsne, jøkken sitt år, å få fram. Og som jeg trykker er essensen og i nøyene. Eller hva skal man si, tjattmann og selv var nøyene. Det
Nei, ma heva okkurst et noa. Eller en deg. Hvordan kjenner du til her I kvalt? Hvordan sørst du til sjolvan? Hvordan sørst du til? Og hvordan meter du til? Og I kvarion definerer du det. Nei, jeg kraftaleis om man ikke hever nærke at noa. Jesus sier denne for innkjøren om farsera, som Simon. Mitt ut I høyla, nå gonger horen, inn I fina selskapen hon. Og en syndafull kvinna kom inn. Kanskje det ringast av kvinnan og gav seg inn og boi noen. Vi har fått en uttorra fætan, og jokken torra eier. Hon hei alabasterkrukke vissar, hon salva Jesus om fötterna, græt, vatten fötterna seg ut her, hon torska I fötterna seg vid herren og så vidare. Jeg vet ikke hvordan jeg har opplevd det, men jeg vant til at jeg vil synes til, altså, hva det her, altså, en kvinne som du vet til fødtranser og alt det her. Kjølt og I kulturen var det ekvelig ekstremt. Og tar hos seg, jeg ikke profeter, Jesus. Hvis han profeter, så måtte han vite hvor han Hette utskåttet, hette trøttende kanon som Vi har vært rønt og vant og vant og sagt vi og så her. Åndsje hjelper. Da sier Jesus, han da setter ikke den. Simon, jeg har noe sier vi til. Kom her. Øyne for hverdag med over. Hva tar Jesus? Alt det her han har søvd. Hvordan skulle han grøye det? Hvordan skulle han grøye fra det? Øyne for hverdag med over. Han langt ut pening. Og han åtte ikke av tvøy med månen. Anna skilte han 500. Det nærer, og hun skilte en halv trus. Og problemet at det et ånd til Gjaldavi. Førsken. Så teker, hvis ni penige utlæneren, og han teker skuldabrauet, kvittet da. Han gav skulden etter. Og jeg skal... Jeg strykker etter, til det leiser. Så spyrer han Simon en spørning. Han spør ikke hvor ble gledere. Eller hvor ble leisere, eller... Hvor ble perifil I 18-året her? Han spurte, hvor får jeg at elsker mor? Hvor får jeg elsker mor at han bare? Han så skilte alt trus, eller han så skilte 500. Stender ikke at Simon klarer seg nakken, men han sverer I nesten på denne veien. Jeg mette at han som skilte 500, han får elsker mor. To dante bant, sier Herren Jesus. To dante bant. Og at det akkurat det her, Jeg vet ikke om du har vært inne I kveld, du heldre at du skilder bare alt rus. Du røyker ikke, du drekker ikke, du det andre borgere. Altså, du alltid, om det være noen banditter, eller noen dølker på noen mat, du klarer helt til alle vanlige skilder. Og du begynner å holde deg at, ja, ok, altså. Nei, altså, jo, nei, det gøy, men altså, det nok så gøy, og Kærløyde gods, næje gods, misse kraftna. Her ikke noe. Toi trygg vi eska I tid. Vi må komme atter til hattar. At jeg en større syndare. Jeg fødder og miskjer. Jeg fødder og synd, som David sier I Salma. Salma og Nalsos kjald igjen. Jeg ble gitten og synd. Dolk av alle som av synd. Da jeg hittin I mine tankabanger innom mitt liv, så suttje jeg bare ringt om min egne holde. En ringe personer. Det kan godt være at jeg klarer meg nok så vel I normen, moralske normen, og I en av oss som samfunnet, eller en av oss som steg. Kanskje stand I lukket vel som et hinne, men deier innan. Jeg føler vel en syndere, og en større syndere. Og hatt det et her som Antogods, og som oppenberer til han som inn I okra liv, vi ødlom til gaua som han giv I okkene Kristus. Da suttja vi døysene, vajklagar okkara. Til jævse oppenberer, sannløyken oppenberer døysene, alt her ringa. Jotta vi til, vi til, idla. Her var vi denne gaua fasati ut etter, og til halda vi til nok, eller til gott, idla. Hva det skal være.
Paulus apostel, han säger i Filipperbrevet om tar han tar ramsarna om hur han är, så ett CV kan man säga, hebreer och av att Benjamins och farsear. Och så säger han sucht här på ett, och efter lovene vär är olastande. Han klarar att halta alla lovene. Han perfekter motvis lovene. Men kvart råknar ändå som han råknar ändå som skatt. Tishon gonga gav vän. Tishon gonga gav vän, som vi ofta säger. Ja, ja. Funnas lär oss, inte röjtjur, helt bort för att säga, det hade gått, till detta. Men det är det inte. Inte så själv. Så tar på Jenny är att tillräkna mer, eller tillräkna mer, men äkna rättvis. Och rättvis och gods minkar. Och nagen minkar. Och kraften att leva sikrande minkar. Till lövån aktiverar hoen till synd. Hon sätter eld och i mot halt. Det för att troa efter syndarna. Hon gömmer ho till att synda. Och han säger till Korintfolk i 15 kapitlet att lövån är kraft syndarna. Lövån är enda kraften som själva är syndarna. Där lövån släpper ut ur åkra löva. Där missar synden krafterna. Att det är omätaliga allvarsamt. Och allvarligt tar ett hugg som hattar. Men nagen, hvordan får hon stött? Hvordan får hon rum om en löjva? I första Johannes här brev, kapitel 8, vers 8. Här säger aposteln Solaris. Det är en känd skriftbrott. Kanske inte utfordrande till tågjur när man läser den. Och i 8 versen. Första kapitlet, så första brev Johannes här. Här säger han så där: "Sia vit, alltså ser vi det samkomna. Sia vit, jag vet här var inte synd. Så där har vi dock hon själv. Och sannlöjken är inte i oss. Sannlöjken är inte i oss. Vi ska se att jag vet här var inte synd. Vi gör några som omskriver att det är synder. Så är det sannlöjken som säger att du ärst av en syndare. Men jag tar du det. Eller ignorerar du det. Eller kanske helt utan. Nej, jag är ju nog så gavur. Säger jag vid att jag har inte synd. Så där har vi dock en själv. Och sannlöjken är inte oj och om. Han ska kunna bära människor säga som omgång att jag har hört sannlöjken. Eller som sannlöjken inte kommer till. Det kan säga att jag har inte synd. Det där vet jag inte bättre. Allt människor som har mött sannlöjken om. De må säga, och de må göra, är här synd. Och är en syndare, mötvis gode. Mötvis honom är en större syndare. De är lyckna med samma vid hans höjlalöka, hans rättvisa, så är fattenskapningar, är defekter, är spilter, är ojlakter av synderna. Och hattar tjever nagen löjv, och är pröjse gode för nagen hans herra. Att nagen hans herra nådde mig och tog om mig och drog mig in till sojn. Han väldigt, väldigt nagen. Vi lär oss säga på en att sannlöjtjön, han är han som avdukar synderna. Det är sannlöjtjön som avdukar att det är en syndare. Inte att vi ger oss synd hos oss själva, men det är vi trövast, det är vi här var synd som frukter och jag har hållit det. Det ger sannlöjtjön att jag får en fätan av. Det är sannlöjtjön som ger det att jag får en fätan av hälsan. Hittar något helt annat. Och det tycker jag är viktigt att man inte blandar vid. Att göra synd. Eller att vara en som trövist och synd. Och en som älskar att vara ute i synderna. Och här är inte relé som tändrar. Och inte en rödd höjröst. Det är något helt annat. Det är de människor som omgår det har mött Jesus. Omgår det har sett nage hans herra. Och dörd hans herra och tyckte med att honom. Han och hever andra sannlagans. Han hever ösne under fätan av synd. Det må han och må hon häva. Det är nejet. För att jag kan få under fätan av synden. Rombrannon kapitel 5. Här ständer ett vers.
Hvis ni vi går kjent det. På den enda kapitlet nå. Vers 20. Rombrevet 5, vers 20. Her sier han såleis. Men loven, altså lovgods, hun kom og tret, for jeg fattelig skulle være størst til her som synden var stør, var nøyen oppater større. Oppater større. Legg mest til at hver her på stedet vi et. Det er bonde. At det mest gjør her som synden blev stør. Ikke til at jeg mer synder, eller mer avvenner, eller at antallet av synden mer. Det er ikke det det mennes vi. Men her som synden blev stør for mer, her er nøyen større. Kraften til at leva avlastande og godlig i høyne hos noe her. Hun kommer av at i suttje hans attentjene. Og jeg kan bare suttje av Jokken Årgods og av andre som har vi hånden. Når jeg kom i hånden, større, større vojtlager suttje med sjål. Det er som å komme nær en spekle. Når jeg kom, mor kjekstopper, mor, hva det er, og det er åpenbæret mer og mer. Jeg synes ikke med vøyken, lyttelen, når jeg kom i sånne spekler nå. Man minker bare. Man ser bare hvordan større synder man er. Hvordan holdt og lagt av syndene. Men samståndes prøyser man god til fire. At han fødde under noen naturer. Oi, jeg ser defekten av naturene. Vi så noen hele andre. Fødde det åman fra. Er honom og en annan rekva som er evig, som er avlastande, rattviser, høylaver, fjarsan gods. Han bor i mer. Han bor i mer. Det er fantastiskt. Og det er så størst og dyra bars som han huksa da, han da vei. Jeg var ikke hos tid å oppleva det, men nøyen, nekv som jeg tås vi, jeg har miskilt øyla nekv, trygg vi er. Og det er ikke til at det teide gal vi, men det er hvordan skiler du evangeliet vinner? Hvordan skiler du hettar? Så slår du noe som du stender i Kristus. Og jeg med å si med slengsjene, han sier, jeg har haft det her som du hever. Jeg vil fattle noe på deg. Nå, sier jeg. Jeg har omgått fattle noe, altså. Hva er det du har? Hvordan leser du? Han så heldig det virkelig at jeg hadde vært fullkommen eller annet. Vi er alle fattelen fra A til Z. Alle veien i jøkkenen. En så og en annen så. Vi er alle fattelen elsket i tid. Vi standa deg og seg i fri Asian Gods. Hvert han øynest i øyn. Hjelpegve. Alle standa seg. Deg og seg. Seg til sjølvan. Dejan. Hatt er ikke bare somme. Hatt er ikke bare onker. Nei, hatt er öll standa. Øysne to som kanskje ongan tøy hever kors morgen fors. Eller ongan hever råkta en sigarett. Du standa deja seker i forgåta. Hekker nu til sjolvan. Mette ikke vi ånder. Mette saman vi god. Vi brukar det så ofta. Farseren i templen i Lukas evangelium. Da han kom ned i en tempel av bya, han og tattlaren, så røyser han seg opp. Takk god, jeg er ikke mine falskene. Jeg er faste, jeg er ikke tøttkjent, og jeg er ikke med rettvis, hårkattler, og siløsninger, et eller annet som er som tattlaren. Altså, han mente god av hvordan gøyre han var. Han mette seg jant ved henne, eller han mette seg ut fra, han mette henne ut fra seg selv. Og tattlaren la her ute vi, orska ikke litt av høtten om, slav seg for brøstet, og sier, god, hvem er syndere nøyver? Jeg er større syndere. Det stender at han får rett for større løs, og hen ikke. Nøyen, som jeg nevnte at jeg dømer Jan og mann av mannen, nøyen er ikke et øyngengs opplevelse. Altså ta, ofte han ferdig ta, hinafer Sarepta, da kan det være. Somme, hinafer lengsjane, sa Jesus, tauk med rom og smakka i nai hans her. Men, jo, jeg vet ikke, lengsjane, og jeg har brukt sin egen nai, og nai er evig.
Nei, alt det som evigt ikke bonde av tøyene. Det tøymelige. Det avvistet av tøyene. Alt det tøymelige, alt det som suttet. Det tøyt inn i tøyene. Nei, evig. Så jeg kan godt si på øymata at i morgen da jeg vaknet, så vaknet jeg som noe frelster. Akkurat frelster. Det eldest ikke. Det værer i alle evig. Og at det ekkert viktig å få vi, at god en evig god. God ikke tøyer av marskavere, eller inne i tøyene, her som alt sløytes, og alt fer. Og vi færre, og vi her, og vi her. God konstanter. Så han utenfor tøyer begrepet. Han slett ikke inne i tøyene. Nå husker jeg ofte han, da kom inn i hjemme, hvordan var jeg orsket kjentje av hvordan jeg er der? Her er ikke tøy. Det bare et nå. Alt tøy. Det konstant. Det utenfor rotasjon. Utenfor tøy og råkning. Hatt det store ved nøyen. Hun nødt kvann morgen. Leser vi det på øyne. Nei, godt, nødt kvann morgen. Det ikke det at hun nødt ikke hånden kvann morgen. Men hun har jo nødt og i mer kvann morgen. Så hun øver ikke hånden. Hette at Nei, Guds ryser kvendte om min hjärsta. Jag kan prysa honom och tacka och tillbe han för att han frälst mig. Det är en hans här. Himmelen är mojn. Kätter i det himmelska. Och i Kristus Jesus. Arvinger till den väldiga, väldiga stegen som heter himmelen. Som inte då jag ojmynda mig. Så det var bara att det var gott. Det var öjliga gott. Det var fantastiskt att komma här. Här som Jesus är. Jesus själv är. Och vi kom in här väckna nej hansara och alojna till och bära till. Det är fantastiskt. Jag läser det vers i Johannes 8:14. Året var hållt och tog bostad med lakaren fotler av nej och sandlagan. Vi såg dörd hansara dörd som han och Einborns honer hever för färger så innan. Nei, Guds. Hon til kjenne av vers som sender Rombrand 8:16. Her sier han, «Jeg skammes ikke for evangeliet», sier apostlene. «Jeg skammes ikke for evangeliet, tog til kraft Guds, hver gang tog til frelse som tror». Og jeg tenker at det er en daglig frelse. Ikke bare rettforskjøringen, eller at han der vil bli endreføtt. Men evangeliet en kraft, og i det, för kvant han som tror. Trygg vid evangelien om. Eller är det färdigt att söka och vantrygg. Blivet under fana. Tyna. Och att av verset vi tittar på honom. Här som han säger. Nej, god som ber och ödla människor till frälse. Trygg vid oss i dagligt. Hon vänner oss upp. Att även åkta godlöse. Och tog i dagligt. Jag brukar nej kvann med något i dagligt. Eller var ute vid mig. Jag var längst sedan utöver mig. Jag är en färdig med er. Så det är så god vuxen med nöje. Atlan samlande. Eller stå i hans här nöje. Atlan dägen. Lycka från morgonslunden jag och till kvalte. Ta i fördöming som är nöjda löj. Vi känner det väl. Vi läser det. Huxa kanske knäga om det. Rompera vi åtta. Så är nog ången fördöming för dig som Kristus säger. Ången. Finns det inte. Men jag lycka att jag känner fördöming. Känner lugga väl. Känner fördömingen om ett löv. Klarar jag shit och klarar jag att det är. Ta er i er under lövna. Jag kan säga vad du vill. Jag kan säga vad du vill. Det är bara lövn som dömer. God dömer dig. Han dömer till icke. Han hever tidsje dömen borster. Och i sin son Jesus Kristus. Sin dagen av krossen. Det är evangeliet hit. Det var det här god tåg, det som fördömer det, borster i sin egna son, Jesus Kristus, ögnafer för alla. Jesus Kristus, han får inte in i templet, som prästarna och högspressen gör det ögnafer mara, han får inte in i bäld för falskt, allt falskt står utanför det, bojar spänt när han lever, eller mot den iveliga att han möter vid god. Och Jesus, han får in i halsdömen som inte gör det i handen. Han får in i självan himmelen, vid sin blåa, och gör det bäld. För tvinna synder.
Ikke for denne personlighet. Sånn skal jeg gjøre. Du blir ikke rettvis for det. Du blir ikke synda frøyer. At nå det. Men han tok skuldene for denne synd. Øyne for alle. Han tar fordømmingen. Hun kommer av lovene. Da jeg kjenner meg fordømt han. Da er jeg under lovene. Og jeg råkner ikke Kristus som en rettvis. Ta ferie inn under lovene. Og begynner å bli dømt der. Jeg dømer meg selv. Han dømer deg ikke lov. Det er ikke godt som dømer det. Anten dømer det ikke. Han åpenberer her hva det er givet i Kristus. Det som ikke eier seg, det som ikke eier hørt, det som ikke stiger opp i noen hjerte av noen mennesker, det som godgjør han til røyer som elsker han, det er det som godt åpenberer i sin anta og i sin falske. Han åpenberer det som vi da finner i Kristus. Alt og vi nøye gods. God gjør det til ikke perfektan. Den dagen han frelste det. Han transformerer ikke til, og så snakker du omgang synder etter. Det gjør det han ikke. Han gjør det til ikke perfektan, rettvis han. Men han råknar til perfektan og rettvis han. Ja, nei, sånn. Han råknar, så snakker han råknar god. God råknar det så løs. Han råknar til rettvis han, høyleian, lydalesan, øvlastan, fri asjons øyne. Oi, Kristus. Så han råknar god. God råknar det så løs. Det er nytt av skal det føle. Det kan jeg halte om sjalvan. Og ofte han færre lort, han ekvar nekvar etter meg sjalvan. Hva kan jeg ta i rann, sier jeg om det ekna løyv. Så begynner jeg lort etter meg sjalvan. Jeg begynner nesten å trykke på meg sjalvan. Er du frelst der? Altså, kan det passe? Altså, til som gjør hatt, til som gjør hitt, og til som hokser så løy som folk. Og alle disse tankene kommer opp. Da sier jeg at du kan ikke Du kan ikke være tryggvande. Du kan ikke være frelster. Hatt at du god ikke borster i denne Golgata krosset. Han tok skuldene fire hattar. Han tok domen fire hattar. Han tok han borster i denne krosset. Og han råknar til perfekta. Han råknar til rettvis. Han råknar som en vinnare. Han råknar til som øyne så innom. Vi trygg av sonen Jesus Kristus av nægen. Har vi brug for nøye? Nå. Jeg hadde alt brøven, jeg vet ikke om jeg tror ikke pastan og alt, alt begynner vi nøye gods. Alt sier det samme til det begynner. Det er for ikke løyta nøye sånn, det er bare å ta godt. For eksempel, 17. brev Paulus til Thessalonika. Nøye vil vittig og fri fra god feir okkara. Nøye vil vittig og nøye vil vittig. Og Peter sier, veks ui nøye. Veks ui henne. Veks jo i henne, så skulle de suttja. Jeg har brukt for nøye kvann det jeg skal i tid. Og nøyen åpenberer alle mennesker til frelse. Og hun vener åkken opp at jeg er nokta godløse. Livet rettvist og samlige og godlige i heimen som nå er. Det er det som nøyen produserer og i meg, det er ikke med alt det, det er opplevd nøye, det er tætjene av faktene. Det er veldig nøyne, så god vurste. Og sjøkken er fulltjørt av verset av Golgata krosset. Øyne for fjallet. Hatt er bensin til å leve, sikrande. Ta i livet hitt løyve under løvene. Ta er jo en stor kandidater til å fettle og synte. Skal ikke gjøre det, men sjøen synte jeg ta i ferie under løvene. Ta er jo nok til rettvis og gods. Jeg kjennes ikke vi hans er rettvise. God, gå til ikke bare øyne rettvise til sin egne Jesus Kristus, som han gav og gav dette krosset. Han gå til ikke til at du begynner å leve og et fornuftigt liv til noen moralske norm, som om at det er tøyne rettvise. God kjennes ikke vi da. Og til å bli bonden. Og til å fortelle suttje mennesker lakre enn til, kanskje de fleste er nye for det. Onkre kanskje hakre. Og formeren, moralsk formeren, han blir en skiljevekker mellom til og nastan. Du blir bare et menneske. Ensamme menneske.
Du blir ikke et medmenneske. Du blir ikke det som har en atle uten løyve. Som er en miskonsamverjen. Så for nye av eslene. Nye til den nye slittene. Litt igjen på esle. Helt til vojene og olje har han sørre. Kortet han til Gistegardhuset. Be og en røkta han og sier «Lekker du bare ut, så skal Gjalda være rekke med atter». Han har det her. Med menneske som god ikke uttrykker ut her. Han sier, jeg vil slippe noen mennesker i kjøkken til. Og at det kan gå bare gjøre, at du slipper ødlån som øyter lov, alt som øyter regler, som du oppgjøver det til rett for seg, han sier. Fekner du nøye som god vurset her, vi er frelset til og bjerget til her. Jeg vil lese en vers i Tidsøvranen, kapitel 2. Titus brev, kapitel 2. Fra vers 11. Her sier han, «Tu nage gods er åpenbæra», altså som vi tar seg om Janne, «Hon ble åpenbæra i sonen Jesus Kristus», in der Golgata krossa. Ta uppenbara god sina nåje. Så var det att hon kunde vara för alla människor till frälse. Du nåje går så uppenbara alla människor till frälse. Och hon, alltså nåjen, vänder och nå upp att är nog ta godlösa och när väl som det gäller att leva samliga rättvist och godlig hem hos nu är. Men vi vantar hennes hela vän uppenbaring dördar hennes stora gods och frälsar och Jesus Kristus. Nagen är hon som transformerar eller bröjter eller viskar godsöta, viskar troarlutna. Det är bara nagen. Det är nagen och hon alöjna. Anke anna för ett människa är blottna en nagen gods. Det är en god gjord. Jag menar att det är inte att sucha för så god att säga allt, men man kan också bara nackta sen och huxa då. God tecknar planeterna. Han över hjälpt dem och han över tecknat dig och han över tälla vid dig berg och kan vattna och regn och stor under stora händingar, men det har hjälpt oss. Så säger han lända nej. Det är bara att hjälper. Emma, vad som menar? Nej. Vad som menar? Nej. Det är öjnasta. Så lät han sin son föra in i händan hem. Och sonen var lojen och gör det värsta färgens. Och Jesus säger själv att ta över hånden upp. Ta ska dreja öll till mån. Det är nage gods som drever människor in till han. Hur ser nage gods ut här? Och i mer. Hur ser det att du möter en kejlig person? En tröttande person. Hvis du ikke orsker. Hvis du finner nok av. Hvor rævlig er den livet da? Er det Jesus? Sier han at han er kan dø? Jeg tømmer ikke han personen vår. Eller her er han ikke vevn, sier jeg vet. Det er han rævlig å kalle den til teppet bare. Jeg tenker personen så nekk for å prøve. Her er han ikke vevn. Så slipper han ondt han. At det er ikke Jesus. Jesus ber oss färra till öll och sälja till dig tjoka. Det är som tarva frälse. Människor tarva sötja nära gods i praxis. I verset och i oss evangeliet. Jag säger om medtaljer nära som god till vårt här. God tåg till uppe då inte någon. Gås på till att du inte vill leva med. Gå vill du inte ävna. Så andra människor. Gå vad låter vi här som. Om det är stäga med äldre än vad jag det är inte du som ska gälla för det här. Du ska inte också ha att hinna för att bruka tog någon nöje till. Hatt är business. Hatt är handelskaper. Det är för att göra nöje och också att vi kommer för att bruka något till. Liv nöjena. Nöje och ta nöjen som fann till. Ta nöjen som lyckte till upp. Ur en bortlej som dödde. Sätt dig i en klätt. Gata fri. Alla rävor. Till ta nöjen. Som Herren ønsker
att leva och jag kan trött liv. Jag kan trött liv. Vi får ända kött. Paulus apostel, han färdas nästa gång vi har honom. Och så kommer han till ett brev som han skriver till sin goda älskarvin Timoteus. Och här skriver han ut i breven till troar står, första kapitlet, vers 15. Första breven och sånt. Till den, det heter äkta bat, så som man kallar igen. Han hände den älskliga unga mannen. Han säger till troar står och till fullna värsta våra fackna att Kristus Jesus kom i höjmen att frälsa syndarar. Frälsa syndarar. Så kunde du kanske som sagt ja, fint, att det inte är. Och så säger han och av taumon är det hin största. Kvärt det finns ju handla hoksagt där. Han var den största syndaren. Han är sannliga rönt. Han är väl trofast i Bibeln. Dotter Bibeln åt han är. Dotter profeten är. Dotter Salman är. Han farserar det strängaste uppdraget som han farserar. Han kände god. På en måte. Han visste allt det här. Han gör snäck. Och så la han ett samkomm gods. Men han råknade sig som den största sin. Han var inte drittig med oss. Han var inte en dölker på den här grammata. Det var kjolös. Han råknade sig som den största syndaren. Öll hans är rättvisa. Det vill han kalla för skad med att vi ser att vinna rättvisa gods Jesus Kristus. Här som kvillan. Här som löjve. Jag har inte bara gått i mig själv. Jag har inte. Jag är en fattlig skapning. Men god inte gör stärverk och jag knar någon. Till nej, iver, nej. Till nej, iver, nej. Jag är så glad för ett vers som sänder Ron Brown om fyra. Og vers 5, Rambra kapitel 4, vers 5, her sier han at men tann som ikke virker, men tror at tann utgjer hin av godliga rettvisan. Hon vil trygg hans herre råkna til rettvis. Men tann som ikke virker, altså tann som ikke virk hever, Hata kan jag säga. Samma med Fibosek Lunds. Med Fibosek, vad är han att bära? David. David huxar en dag in. Man tar väl några efter i huset Sauls. Så jag kan visa honom miskon. Väckna Jonathan. Jo, så kom bara till han. Jo, här är Röjn. Han bor i Lodebar. Han har ute med Fibosek. Men han är kribel. Han tror sig enkel att näka. Kom här vid honom. Han ska sitta och motbor. Det är bort. Sätt han här bort. Alla där han ska. Sitt här bort. Mot på. Han ska äta mot på. Sitta sig han kanske någon. Förstätt att han sitta sig han kanske någon här bort. David. Kappan och Jonon. Så väldigt hedge när jag säger det här bort. Sätter mitt i mitten där här. David säger. Han säger inte att han gör det för Mefibset. Han gör det vägna Jonathan. Han myntes kärlega Jonathans. Lutne Jonathans och vina band torra. God till inte sett det här väckna te. Han sett det här väckna Kristus. Sin son, han minns sin son. Han hever givet sin son te. Väckna lutne hans herra, möj hans herra. Hinn där när Golgata krossen. Tills du är to presterar något. Men Fibs är det här inte bära. Han tog inte att gänga. Han klarar inte. Men sett det vid vår konsens. Sitt det här resten av lövnån. Väckna Jonathan. Du sitter här väckna Kristus. Kristus är ödlen rättvisa. Du hever han tjana bjaua. Kim näka annan ut i löv. Så är Kristus inte ödlen rättvisa. Det står begynner att leva hit löv. Det är ma och är skäl. Hick av Jesus. Fagna nei hans herra, så først hun at virka. Ikke til hun med Herren, for jeg virker ut her. Avvokster andans kærløyde, glede, fri, lengme og mildløyde, gøske, trofeste, frahalt, frahalt løms. Til ikke fyrtøkket, frahalt. Halt altså fra tenkene, ikke fyrtøkket seg selv om. Til en konsekvenser. Til en avvokster av noen ørene. Og takk han er vittna for det her,
som bæris harst mig her og til som sier til her at jeg fall i drittskapet og drakk og nekk var og var lengt ute. Jeg prøver jeg lett jeg av jeg tar ikke jeg sier tusen fyr men hundratals fyr prøver jeg lett jeg av klarer det omgang du er. Men nu har vi etter og tutt jar jeg har omgang lagt det av jeg sa nei gods. Da jeg suttet det her, så suttet jeg ikke at det her. Jeg løsnet fra det som bant meg. Lantjen brast, da jeg sa nøyene. Da du hikret etter nøyene. Da du skoet nøy hans herre. Så løsnet du fra det som bindet det. Det som dreper det. Det som gjør av det. Så gav vi inn i grøp nøyene. Ikke bare til rettvisjen for god til så til det her. Jag fattar inte lov tandvägen. Tand som ser nöjerna. Han ser inte synderna. Han lossnar från synderna. Fullkomligarna. Och det är satt för alls. Det är satt för alls. Det kan jag vittna för dig. Jag har inte sett mig fyra. Jag lägger av. Men jag har gått ihåg. Tog mig sig att dräcka. Nej, jag går till lossna mig från dig. Jag halter dig inte så lös. Ja, nu är det för när och nu är nästan och så vidare. Hatt i loven. Hon binder. Hon gör det matlösan. Hon färdiga fettla. Och hon sätter eld av tyn ho. Tyn är gärnt. Tack, hick borste fra. Hicka anajna. Hicka Jesus. Hicka han. Han löser det fra ödlån. Löser det fra ödlån. Han som inte viskar. Men tror at han som ger henne godliga rattvisan. Hon vill trygg hans herra rockna honom till rattvisan. Jag rocknar vår rattvisan i egen gods. Rocknar vår höjla och lyda läser. Jag kan gänga in och gänga ut och finna förgen till pappa. God till pappmån. Han blev från att vara goder i och med så blev han pappa. Det blev frälster. Och det är det som han bjöd här kvällt. Att här var han som god. Det var öjligt och inte han. Men här var som pappa till ena gamla. Såna rattaren som jag fick vid tryck av Jesus Kristus. Jag är rattar gott, arvar ratt. Jag är arvinger till himmelen vid tryck av Jesus Kristus. Jag är sett över vår kongsens, jag som är en kripel. Och bor i byn och låter bar. Som till flera utländiga, men en av dem är att han brejläser byren. Han byren som ångar med att heja. Här blev vi tidigare ur. Och sätta vi bor kongsens och till nöje, iver nöje. Amen och halleluja.